Ett. Två. Kör! Utifrån 7, Hudogoi. Snabbt startar, tar hand om ledningen, andra två, Håki Sisu. 7, Hudogoi, några längder till 2, Håki Sisu. 8, Isabellinam. Finns där på innerspår, utvändigt 3, surprise, surprise, längre ner 4, fade into darkness. Sedan 10 centiliter, 12 Bathymer, markförlust 11, determined. Första 5 med 7, Hudogoi i ledningen. Tiden 15,4, i ryggen 2, Håk Sisu, tredje 8, Isabellinam. Fjärde, nu på innerspår. 3, surprise, surprise. 4, fade into darkness. Där i andra spår. Här kommer 11, determined via tredje. Samtidigt har ledande 7, Hudogoi, fått 2, Håk Sisu på utsidan. Utvändigt som 2, nu 8, Isabellinam. Där är tredje, 11, determined. 1200 meter till mål. På innern finns 7, Hudogoi. 1000 meter, kilometertiden 1,70. 2, Håk Sisu på utsidan, jobbar där i tredje, gör 11, determined. 8, Isabellinam i andra spår, 3, surprise, surprise, på in en lucka med bit ner till en trio. Där finns 4, fade into darkness i andra spår, 12, Bathymer invändigt, 10 centiliter. Avslutar tillställningen som har 800 meter till mål, vi hade galopp för 11, determined. 7, Hudogoi, längden till utvändigen, 2, Håk Sisu. Där bakom i andra, 8, Isabellinam, 12, Bathymer. Knappt 600 meter till mål. Diskussion nummer 11, determined, Claes Sjöström. 7, Hudogoi, 2, Håk Sisu. Här i närkamp, upp ut i tredje då, 8, Isabellinam. Finns där i tredje med i ryggen, 12, Bathymer. 7, Hudogoi tar fortsatt emot utvändige 2, Håk Sisu. Jobbar där i tredje, det gör du. 8, Isabellinam. 12, Bathymer. De är här vid upploppets början. 7, Hudogoi. För 2, Håk Sisu. 12, Bathymer. Längre ut i banan har den bästa farten tillsammans med Rickard Eliansson. 12, Bathymer. Trea, 8, Isabellinam. Ordningsföljden 12, 2, 8. 16,8 segrar tiden. Rickard Eliansson fick chansen ikväll bakom Madeleine Vidars Bathymer. 7 år efter Gerts Joe, Hazelmer, Tommy Nilsson, Söderköping uppfödare. Madeleine äger tillsammans med Susanne Snobel. Kvällens sista intervju. Häst från Örebro, kusk från Eskilstuna. Rickard Eliansson avslutar Eskilstuna på Rommekvällen med nummer 12, Bathymer. Ta oss genom loppet. Ja, det höll ju på att lösa sig bra från start, men
Det gjorde inte att jag fick backa ner, men sen kunde jag runda ett par invändigt. 800 kvar och sen löste det sig jättebra. Och jag kände tidigare att jag skulle vinna, han kändes jättefin. Ja, det var vild körning på många händer i det här loppet. Jag hade ju sett förra loppet i lopparkivet. Hade du fått någon körorder eller information från tränaren? Nej, ingenting alls, utan jag körde på känn. Men jag känner igen i värmen att det var en jättefin häst, gjorde jag. Ja, du fick ju den här uppsittningen gratis när vi flyttade tävlingarna. Hur upplever man som körsvän och tränare en sån här flytt av tävlingar? Ja, för mig spelar det inte så stor roll. Jag bor i Västerås, så jag är ju lika långt nästan till båda banorna. Så att, men det, på något sätt så blir det lite, man måste ju ställa om lite hjärna, måste man göra helt klart. Och så får man lite mindre motståndare på köpet. Men snyggt kört och tack för idag. Ja, jag ska väl passa på verkligen berömma för banan. Alltså kanonfin bana med tanke på vädret och de har gjort ett jättebra jobb. Vi tackar så mycket och hoppas Uffe i traktorn hörde dig. Stort grattis! Tusen tack!